Jag är i Haparanda och jag har precis föreläst för Sunpine, ett spännande bioraffinaderi. Snabbväxande och kul bolag måste jag säga. Här bakom har vi Finland och på föreläsningen så fick jag ett bra exempel på hur man kan tydligt signalera för sina kollegor att det passar inte riktigt bra med frågor just nu, även om man vanligtvis är tillgänglig för frågor. Jag menar, ibland måste man få fokusera. Och det var en man som sa att i deras öppna kontorslandskap där han sitter, där så använder de lappar i tre färger. Är den röda lappen uppe så vill man inte ha några frågor. Om den gula lappen är uppe så kan det hända att man har tid. Och om den gröna lappen är uppe, då är man fullt tillgänglig för alla andra frågor. Det var smart tycker jag. Ett enkelt sätt att tydligt signalera. Så man vet om man är välkommen när man kommer och vill ha hjälp. Har du och dina kollegor kommit överens med ett annat sätt att signalera som funkar väldigt bra för er? Berätta!